77. 77. 77. Nešto opravdati 3. Motivera något 3. Motivera något 3. Zašto ne jedete tortu? Varför äter ni inte tårtan? Varför äter ni inte tårtan? Moram smršaviti. Jag måste banta. Jag måste banta. Ne jedem ju jer moram smršaviti. Jag äter den inte för att jag måste banta. Jag äter den inte för att jag måste banta. Zašto ne pijete pivo? Varför dricker ni inte ölet? Varför dricker ni inte ölet? Moram još voziti. Jag måste köra. Jag måste köra. Ne pijem ga jer moram još voziti. Jag dricker det inte för att jag måste köra. Jag dricker det inte för att jag måste köra. Zašto ne piješ kavu? Varför dricker du inte kaffet? Varför dricker du inte kaffet? Hladna je. Det är kallt. Det är kallt. Ne pijem je jer je hladna. Jag dricker det inte eftersom det är kallt. Jag dricker det inte eftersom det är kallt. Zašto ne piješ čaj? Varför dricker du inte te? Varför dricker du inte te? Nemam šećera. Jag har inget socker. Jag har inget socker. Ne pijem ga jer nemam šećera. Jag dricker det inte för att jag inte har något socker. Jag dricker det inte för att jag inte har något socker. Zašto ne jedete juhu? Varför äter ni inte soppan? Varför äter ni inte soppan? Nisam ju naručio, naručila. Jag har inte beställt den. Jag har inte beställt den. Ne jedem je jer je nisam naručio. Jag äter den inte eftersom jag inte har beställt den. Jag äter den inte eftersom jag inte har beställt den. Zašto ne jedete meso? Varför äter ni inte köttet? Varför äter ni inte köttet? Jag är vegetarianats. Jag är vegetarian. Jag är vegetarian. Ne jedem to, jer sam vegetarianats. Jag äter det inte eftersom jag är vegetarian. Jag äter det inte eftersom jag är vegetarian.